tio i ett linjärt ekonsystem har de två ekohonerna olika k-värde men samma m-värde. Vilken lösning har ekohonsystemet? Jag ska ta fram GeoGebra. Och vi låtsas att vi har den punkten som m och vi har den där som är k. Och vi tar en till. Det är samma m-värde. Och där är k-värden. Så det är två olika k-värden. Men samma m. Och lösningen på den här. Den här som ni ser här nu. Är hela tiden x är 0. Och m är 5. Och y är 3. Så den som ni har sett den hoppas jag att jag kommer att kunna skriva. Så den lösningen är, oh, det är jättebra, 0 och 3. Så. Det betyder det att hela tiden alla dessa, det spelar ingen roll vad är m. Så x är hela tiden 0. Och y, det beror på m då. Om det är 3, då är det 3. När det är 2, då är det 2. Minus 3, så det är minus 3, minus 20, det blir minus 20. Men x är hela tiden 0.